Välkomna till en andakt i fastetid i stilla veckan före påsk. Jag heter Gita och är volontärpräst bland annat här i Santa Clara. Och ni ska få ta del av en berättelse som har sin grund i Bibeln. Och den här boken, Bibeln, den har ju liksom en röd tråd rakt igenom. Och den röda tråden handlar om Guds kärlek till oss människor. Och att Gud längtar efter att leva i en relation till oss. Och i Efesierbrevet, det första kapitlet, står så här. Välsignad är vår Herre Jesu Kristi, Gud och Fader. Han har välsignat oss med all den andliga välsignelse som genom Kristus finns i himlen. Liksom han före världens skapelse har utvalt oss i honom till att stå heliga och fläckfria inför sig i kärlek. Jesus beskriver i liknelser den här gemenskapen som en fest eller som en bröllopsmåltid som vi alla är inbjudna till. Och den här berättelsen handlar om det. Under ett par sekunder hade han sett hennes ansikte. Och för alltid var han genomborrad. Ansiktet fanns i hans hjärta med eldskrift. I evighet skulle hon vara den mest dyrbara, den mest efterlängtade. Och den rörelse som hon åstadkom i hans innersta skulle aldrig upphöra. Redan där, sekunden efter att han sett hennes ansikte, började han förbereda för festen. Festen där hon skulle vara drottning och han skulle få se hennes ansikte stråla av glädje, värme och godhet, överraskning och hängivenhet. Hur han såg fram emot den dagen. Han arbetade oavbrutet i dagar och nätter, i hemlighet, utan att vila. Hans rygg värkte, hans händer blev stela. Han sprängde gränserna för vad han själv trodde att han skulle orka. Men hela tiden föddes nya tankar och nya planer för vad den stora festen skulle innehålla och hur han skulle glädja henne. En dag var tiden inne då han skulle träda fram och ge sig till känna. Med bävan och rörelse i sitt hjärta vandrade han bort till hennes hemtrakter. Och när han återigen såg hennes dyrbara ansikte var han nära att falla ihop. Det var nästan som att benen inte bar. Han gick fram till henne, rörde lätt vid henne och sa: "Jag har gjort en fest för dig. Välkommen! Kom!" Det blev tyst ett par sekunder, evighetslånga. Och deras ögon möttes. Till hans bedrövelse såg hon oförstående ut, ja nästan likgiltig. Hon öppnade sin mun och sa: "Jag är ledsen, men jag har inte tid just nu. Jag har en resa planerad och ja, där kommer mina vänner och hämtar mig." Han anade skymten av ett litet överseende leende innan hon vände sig om och gick. Han stod som fastfrusen vid marken, bedövad, lamslagen.
Varför malde det inom honom? Om du visste vad jag har att ge. Sorgen och förkastelsen vällde upp inom honom och blev så småningom till en svartsjuk vrede. Och han gick ut på gator och torg och bjöd in alla han träffade på. Kom, jag har förberett en fest, ropade han om och om igen. Och det kom, en efter en, och fyllde hans hus. Hans glädje var stor. Men aldrig kunde han glömma henne. Henne som han först såg och fattade kärlek till. Och hans hjärta värkte av sorg och längtan. Och tiden gick. Så en dag stod hon utanför hans dörr. Medtagen. Hennes händer darrade. Hennes ögon vågade inte fullt ut möta hans blick. Mina vänner övergav mig, sa hon. Jag är utblottad, vilsen. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Men när jag var som mest utsatt mindes jag din blick och din röst och fick hopp. Men jag vet inte om jag kan komma nu. Hon sänkte sitt huvud i skam. Glädjen i honom höll på att spränga hans hjärta. Vad skulle han säga? Han räckte ut sin hand emot henne. Hon tog den försiktigt. Men när hon såg hans hand vacklade hon först till och hennes hjärta höll på att brista. Där var ett stort sår. Men vad är det som har hänt dig? Frågade hon med förtvivlan i rösten. Men han ville inte svara. Han ville inte avslöja för henne vad det inneburit för honom att vinna henne. Hon såg sig om med förtvivlan och ropade till de andra som var där. Men vad är det som har hänt honom? En gammal man gick fram till henne och sa vänligt. Det var arbetet med festen, förberedelserna för festen. Det krävde att han offrade sig själv. Hon grät och vände sig åter emot honom. Och när hon äntligen vågade möta hans blick helt och fullt var det som att strömmar av liv fyllde henne om och om igen. Och hon märkte att hennes smärta liksom överskyldes av hans smärta och hans kärlek. Och det blev henne till liv. Och det livet, det var festen han inbjudit henne till. He took away all my pain and gave me love. Because of his sacrifice I'm forgiven. No more will I be afraid. I found his love can turn the darkness to light. He took away the pain in my life. He took it away and he gave me love. Psalmen 358 i den svenska psalmboken. Han gick in i din kamp på jorden. Gud tog plats i din egen gestalt. Han kände din puls. Han blev trött liksom du. Och han älskade dig. Överallt. Han gick in i din sorg och längtan. Gud tog plats i din.
gestalt. Han grät med en gråt, han blev ledsen som du, och han älskade dig överallt. Han gick in i din nöd och smärta, Gud tog plats i din egen gestalt. Han bar på ditt kors, han var plågad som du, och han älskade dig överallt. Han gick in med sitt liv på jorden, Gud tog plats i din egen gestalt. Hans seger blev din, han var frestad som du, och han älskade dig överallt. Ja, han älskade dig överallt.